Varför har du mustasch? Jag har tänkt på den här frågan ganska länge. Och det bygger ju huvudsakligen på att Loket Olsson var oerhört framgångsrik i sin programledarroll. Ett tag så var det bara Loket, jag och Saddam Hussein som hade mustasch. Nu är det Loket och jag kvar. Det viktigaste är att man inte slarvar, utan att man är beredd att ta ansvar för sin mustasch. Det är ungefär på samma sätt som att ta hand om en liten valp som man vill ska växa upp till en stor trygg vovve. Det går inte att slarva. Du måste vara konsekvent. Du måste orka stå emot trender och tendenser. Du måste vara övertygad om att den håller över årtionden. Har du inte den tryggheten i dig själv, då blir det bara en slafsig, hafsig, liten tunn mustasch som kommer och går. Det blir aldrig någon stadga i det. La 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 la. Varje gång jag ser dig känner jag inom mig att något särskilt håller på att ske. Vänta, vänta, håll ner. Graderna de stiger, benen bara niger. Hjärtat det har svårt att hänga med. Om jag finge chansen att i nästa dansen få sväva ut med dig som i en dröm, skulle du få höra vad vi kunde göra om vi två kunde bliva ett. Men då kommer han med mustaschen och bugar och ber om en dans. Ja, då kommer han med mustaschen. De andra, de har ingen chans. Om du bara ville glömma bort en kille som alltid sista dansen av dig får. Ja, då skulle jag allt få se på. Tipset du då ger mig, försöka med en sån grej. Nu problemet plötsligt jag förstår. Vadå, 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 va? För att kunna lyckas, min läppen måste smyckas med en stor och lockande mustasch. På plats hon nu den hittar, den henne redligt kittar. Till andra hon nu säger just så här. Ja, nu kommer han med mustaschen och bugar och ber om en dans. Ja, nu kommer han med mustaschen. De andra, de har ingen chans. La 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 la. Exemplen är många. Exemplen är många. Exemplen är många. Nej, jag ska ta med hjälmen. Tagning 100. Exemplen är många på att miljödriven tillväxt ger företag konkurrensfördelar. Inte minst på den stora exportmarknaden. Innovationer och införande av ny teknik leder till tillväxt och jobb.